السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضوضي أشياء قيمها يقدر أنت نجم مظن وملك استوى شوكتان كسر وهذا برنامج كارا وأنه يدك صوت ديارني مقالة موطالة قبل كستريو دلان وأيقو قبنا الصو حفلة كارا جالية الصومالي لان وضن كسويدن ضوضي يال برنامج أيام يدك صوت ديارني وحنات كذا وانا سان برت فيسبوك سناج نيوز حفلة دن أي علاقة بتاي ماغنس أوسكار سون وأه اللي بان كترسن baarlamaanka waddanka Sweden oo walaalaya Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah dawadayaal xafladdaasi waxa soo qaban qaabiyay Maxamed Xushi oo ah gudoomiyaha gobolka Streetland ee jaliyadda Soomaaliland waxana uu horeyntiiba halkaas ka hadlay Magnus Okerson waxana uu ka waramay booqasho uu ku tagay Soomaaliland iyo wixii uu ku soo arkay yo pro heter Magnus Okerson hör ni mig nu jag skulle tolka. Ja, just det. Magaigo Hallelo Magnus Oskarsson. Ja. Ja, precis. Och jag sitter i riksdagen. Parlamentet kan gärna nog för det. Och jag har ju då suttit i Sveriges riksdag nu i 4 år. Hade han haft en middag i parlamentet i Sweden med då affärsarna. Och det är jättekul att få göra det, men framförallt har jag varit i Somaliland för 2 år sedan. Runt jag var ädof jag har kan kalla lugg och jag har inte fått in att jag ska jag gå Somaliland kapten. Och jag tänkte bara berätta min upplevelse. 2 år sedan. Ja. Låt oss gå. Sorry. Jag har lärt. Och jag tänkte bara berätta min upplevelse från det jättefina landet. Och han var vad det kina för jag vill jag få saker in att jag ska jag. Ja. Nu är det så här att jag har ingen, vi kunde kolla stor bild, men jag har min dator här. Så att, men jag får göra så att jag berättar min berättelse nu. Och sen så får vi till nästa gång vi ses. Då kan vi göra stor bild. Är det okej? Okay? Jag är också väldigt glad att få vara med era ordförande. Och kontaktpersonen då som är Suad här. Jag och Hedriya har som en kulturförening och Abdesalam Mustafa. Och så har jag också med mig Jan Gyllenhammar som också är kommunpolitiker här i Motala. Johan. Och så går kassa mot tala. Just det. Kristian Demokrat. Ja. Okej, ska vi köra igång? Mabelovarna. Ja. Jag fick åka med en man som heter Mikael Torstensson. Känner ni till honom? Ja. Ja, bra. Mikael Torstensson, han sa till mig, Magnus, vi måste åka till Somaliland. Och jag känner ninkal olera Mikael Torstensson och olera qadida Somaliland on sahibnahay och yiri Magnus wayna tagta wadankaas. Och då sa jag, vad sa du? Somaliland? Markasa waxan ku dhig maxay tahay Somaliland? Somaliland miyad? Du menar Somalia? Nej san. Somaliland. Ma Somalia du cheda bu yiri, marka waxan ku dhig maya Somalia goma cheda yu yiri. Waxaan u cheda Somaliland. Okej, så vi åker dit. Och då åkte vi dit, vi flög till Etiopien. Och så åkte vi från Etiopien då, heter flygplatsen där. Etiopia till Hargeisa. Och det var så alltså förra påsken då. Och det var väldigt varmt. Men väldigt vänliga människor när vi kom dit. Och det första vi gjorde, vi fick ju träffa då presidenten. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Vad hette han? Mohammed Sirai. Sirai var Marco Heise Markas. Ja. Så vi träffar honom och vi träffar andra från regeringen. Och han lade med att ha Somaliland, Ahmed Sirai och Siradis. Och jag kan säga det att upplevelsen är att det är otroligt vänligt, och ni är ju vänliga människor, men med mycket vänlighet och en värme när man träffades. Runt i markan dat kalla kolanay waxay ahayn dad furfuran saaxiibtin ma sidan hadda bay imkay aan kula kulanay laftii. Och i alla fall sen åkte vi vidare. Jag var ju där i 5 dagar.
وحنا شو جنبر كهر كيسة شنق شو Ja, och vi hann ju med väldigt mycket, men vi åkte alltså då, vi var och träffade politiker, vi träffade presidenten, vi träffade utrikesministern, vi träffade olika ministrar. Och alla kollade ni dödbadan av Katirsan, det var lite som mellan, jag var syrreda, och alla kollade ni var syrka här i Mälte. Och jag kan säga det, framförallt så vad man tänkte när man kom dit, det var ju exempelvis mitt i torget här i Geisa. Ni som varit där, ni vet att det finns ett flygplan. Ni kommer ihåg det? Och när man är där, då är helt plötsligt så sitter det ju en person där och har jättemycket pengar. Det är hur mycket pengar som helst. Det är ju... Och alltså, man bara, wow, och ingen brottslighet. Det är ett fullständigt säkert land. Det hade aldrig gått till Sverige. Det hade aldrig gått till Sverige. Men i Somaliland funkar det. Därför att det är så att säga är så fredligt. Runt ju waxa weeye wax Sweden aan ku haysana ma habiiru nabad caynkaas. Yaani waxa weeyaan wax Somaliland u baahay istabi nabad caynka in qof lacag la fadhiyo banaa. Därför så kan vi lära oss mycket från Somaliland. Vi kan ha utbyte från Sverige till Somaliland. Och det tycker jag man ska liksom vi kan lära oss av det landet också. Runtii waxa weeye Somaliland wax badan ka baranayna. Sweden iyo Somaliland waxba iska baranayna labadooda. Waxba isla afsanaya. Vidare så åkte vi till vi åkte iväg till Mikael Torstensson har ju barnhem. Han har skolor. Waxa jira waan ku sii tagnay meesha si ka badan waxaan tagnay meel Mikael uu ku leeyahay oo guriyo dadka lagu xanaaneeyo. Så vi besökte skolor, hans skola där, och fick en enorm, så att säga, man fick en enorm kärlek till folket och till landet. Man fick ju så att säga en kärlek till landet när man träffade människorna. Och vid ett tillfälle så åkte vi också till ett jordbruksdel. Det är mycket bra jord i Somaliland. Bördig jord. Och jag har ju jobbat i riksdagen. Jag sitter i miljö- och jordbruksutskottet och arbetar mycket för att vi ska få mera mat i Sverige. Vi vill inte bara importera, vi vill duktigare på att exportera mat. Och det är precis samma för i Somaliland. Somaliland har en fantastisk jord med enorma möjligheter. Och vi pratar om kanske två, kanske tre skördar till och med på ett år. Så vad egentligen vad jordbruksministern sa, det var att kanske inte alltid bara pengar, utan investera i landet. Vi måste investera i landet för att få Somaliland att kunna exportera mat till andra länder. Waxa jira sida wasiirka ayna beeruhu sheegay wuxuu yiri wadankeena wuxuu u baahan yahay in wax la beerto. Waxa la beeranaya dibadda loo iibgeeyo ee aanay ahayn dibadda wax laga soo gato. Och jag tror att det här som vi i Sverige kommer in som land. Taasan waxaan kuna rabbaadaan Sweden hayna nu samayno. Vi kan alltså vara med att se till att med våra bistånd, är ni vad jag menar, bistånd kanaliserade till projekt som hjälper upp landet. Så att Somaliland kan exportera.
Och det pratar ju alltså bara, jag menar, bara en sån sak som miljoner, vattenmeloner. Mm. Det är hur mycket som helst. Och, men det är bara, men alltså, vi pratar om olika vete. Det är just, det, man ser en enorm möjlighet, det finns enorma möjligheter i landet. Och det är väl det att någonstans jag tror att, att med svensk kunskap. Waxa jira markaas in waxaan doonaa wadankeena uu tarno in xitaa soo dhufin karaan qaraha ama xafad koo kale in dibadda soo dhufin karaan ama ba ay sameyn karaan daqiiqdo kale galaydo kale inta beertaan oo daqiiq laga dhigo dibadda loo soo gudbiyo taas aanu rabnaa inaan xoog saarno anagoo u isticmaalayna qorshe cusub oo fiican. För det sa ministern, alltså vi behöver kunskap, vi har ju universitet, högskolor, jordbruks, så att säga, jordbruksuniversitet. Men vi vill ha ännu mer kunskap. Hur vi kan bruka landet på ett bättre sätt. Och det är väl det jag känner som politiker. Marka sidee loo isticmaali karaa dhulkaas maartay beereed ku fiican sidee loo isticmaali karaa marka taas aanu rabnaa marka inaan anaguna ka fikirno oo suttit nu i riksdagen i 4 år att det är där vi ska också kunna hjälpa till med kunskap för att säga för att Somaliland kan blomstra ännu mera. Waxa jira marka anagu ah maartay anagu fadhina baarlamaanka Sweden waxaan rabnaa inaan ka caawino Somaliland inay noqoto wadan beerta wax oo ku filan maartay dhaqaalihii ku filan. Jag har suttit som sagt i riksdagen i 4 år och när jag kom hem ifrån Somaliland. Så tänkte jag så att vi måste köra igång ett arbete för att Sverige har tyvärr inte erkänt Somaliland ännu. Waxa jira inaan hawl bilaabno ma rabaa laakiin nasiib darro waxa jirta Sweden oo aan wali aqoonsanayn Somaliland. Och jag tänker så att vi, Sverige, menar jag på, borde absolut erkänna Somaliland. Och jag bygger det på några saker och jag ska berätta varför. För det första. Somaliland har en demokrati. Somaliland har en demokrati. Och är det någonting som är, vad ska jag säga, är sällsynt just i Afrikas horn. Så är det demokrati. Och jag menar på att i den här tiden vi lever i med så mycket oroligheter runt om i vår värld och även i Afrikas horn. Så skulle vi vara snabba ifrån svensk sida. Att erkänna Somaliland. Och det är just därför att med tanke på att det är demokrati och vi ska värdesätta en demokratisk stat. För det andra, i och med att vi inte erkänner Somaliland så menar jag på så bygger vi in en konflikt i det området som vi pratar om nu. Därför att Somalia får bistånd ifrån svensk staten. Men inga pengar går till Somaliland. Och då menar jag på att vi bygger in en konflikt i området. Som jag menar är allvarlig. Vi vill inte ha mer krig och stridigheter i det här området. Utan vi vill ha fred. Och den enda fredliga vägen att gå i området här.
قابك في يعني لو مري كرين ماشى سنرد لقصه لقصه مينا. Det är att Sverige erkänner och även omvärlden erkänner Somaliland som ett eget land. Egen stat. Inne i Sweden kunde det hitta in du att Somaliland måste ha en fanan i det och gala to. Och man kan la konsulat. Si vad kan vad man kan lägga igen och konsulat. Jag har då startat en grupp tillsammans med några andra i Sveriges riksdag. För att nu så att säga jobba för att få flera partier med på att erkänna Somaliland. Och det vill jag fortsätta med. Under de 4 år som kommer här nu i Sveriges riksdag. Så det var väl egentligen kort det jag ville säga till er. Och sen så kan vi prata mer med frågor och så. Och de bäntina och halkas i kahadlej Mohammed Khushi och Ah gudomiyaha gobolka Istriyootlaan ee jahliyadda Somaliland waxaana uu uga warbixiyay daawadayaal jahliyadda Somaliland ee gobolka Istriyootlaan iyo jahliyadda Somaliland ee wadanka Sweden kaalinta ay ugu jirto Somaliland iyo waxa ay u qabato waxaana uu ku dhiirigeliyay in uu sii wado raacdada uu ugu jiro in Somaliland itiraaf buuxa hesho oo dadka soo dhaweeya oo dad dhexgal leh marka hadaan kaaga warramo Somaliland jaalada Somaliland Somaliland land Somaliland folk de har ju mer än öppet man här de har mer och integrerar sig lätt i samhället där de bor just det wax badan hadaan wada shaqeyno oo aynu adiga iyo jaalada Somaliland aynu wada shaqeyno wax badan baynu ka guun gaareyna oo stems ku xilleen Somaliland iyo safariye Om vi kanske medverkar tillsammans och har ett samarbete tillsammans då kommer förmodligen att bygga en bro mellan Sverige och Somalia. Markaad wax bilaabaysidna caqabad badan ba ka hor imanaya ma aha inaad caajisid oo la caajiso. Sida anaga lagu yaqaan ma caajisna anagu horoon baan socona. Det kanske om du kanske går framåt det kommer förhindra många gånger. Man måste inte ge upp, man måste fortsätta och kämpa till slut. Man blir som vanligt Vi är ju kämpa till slut. Så Allah sa'atid, Somaliland, dagal badan baa lagula jiraa. Waxa kamid ah Soomaaliya dagal bay kula jirtaa. Wadamada jaarka oo dhan, Allah garanarnaad, waxa jaar la oo dhan waa diktator. Meesha diktatorkaana inay dimuqraadiyada ka muuqato, nina agtisa kama jecla inay ka muuqato dal dimuqraadiyo hore u soconay. Om jag skulle kanske återkopplar till Somaliland. Det finns ju grannlanden som finns i närheten till Somalia. Det finns alltid konflikter eller kanske diktatorer som inte låter någon en liten land som har uppfunnit med demokrati och respekt. Tana degan ku furaysan anagu horan baan u soconaa madaxweyne musabbiixii madaxweynaha cusub ee dalka haysta wa madaxweynaha afraad soo madaxweynaha shan ya ma wax sheegaya bedelka isbedelaya madaxweynaha shanad ee wan fudud cod ku yimaada weey Det är ju så här att vi kämpar ju i alla fall tills vi hittar den framåt. Ja. Men i alla fall den här presidenten som hade funnit nu, som är presidenten. Det här är femte presidenten som är kandidaten. Marka, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka dareenkooda aniga ku hadlaya niyadii ka wada faraxsan yihiin. Imaatiga Notimi, Somaliland والاعتراف إن شاء الله لكن والوح قدر صدق كهريا ونكسر ويننا عن وضع شقينه وحنا تعالى هاي هذين دول كتير كنا ديار بنون هاي انت هذا نيريت لين فلكمنا وصو بي بيلي جينا تسم سارت ات بي سكول هاسم عربيت تسامس تلس بي فور سمال لان فور ارشي اي وادن فور وادن صو بي تنكت بي سمال لان سبالا قول Sare da she, she
Somaliland,